Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Ja, Janne, om jag har förstått det rätt så är det så att det är i och för sig riktigt att du har agerat och det är medvetet på det sätt som åklagaren har lagt påstått. Ja. Det, ja. Och då kan du berätta lite närmare om det här och varför. Då kan jag börja med att säga att den första dagen, som var den 17 augusti, så var min... Och den 18. Var det den första dagen? Mm. 18 och 19. 18 dagen. Den 18 augusti. Min plan var att delta i den här aktionen eller demonstrationen, men jag hade inte för uppsåt att begå något brott, alltså att inte lyda polisens order. Men när vi väl var där så var det som att... Förlåt, det blir lite känsligt för mig, för att jag tycker att den här frågan är väldigt viktig. Ursäkta. Ja, det är ingen fara. Det var helt enkelt så att det var en 15-årig flicka som började gråta. Det var jättemycket poliser överallt. Och så var det någon som, hon deltog i den här aktionen. Och då var det någon som frågade henne om hon började gråta för att hon tyckte att det var obehagligt att det var så mycket poliser. Men då svarade hon att hon tyckte det var... Ursäkta, förlåt, det blir lite känslosamt. Men då svarade hon att... Hon började gråta för att hon greps av allvaret i situationen, att vi är där för att demonstrera för en jätteviktig fråga som rör oss alla, och de skickar in så mycket resurser för oss fredliga demonstranter när de kanske borde liksom att det är våra makthavare som borde ställas till svars istället. Jag greps helt enkelt av allvaret i den här situationen, och min moraliska övertygelse är att vi behöver göra någonting för att det är en... Vi befinner oss i en kris, liksom. Och därför så blev det som det blev. Och det är mitt svar, helt enkelt. Ja, så att det blev där och då. Det blev där och då. Mm. Ja. Ja, och så kan du väl utveckla igen de här... För då är det, om jag har förstått det då rätt, att du i och för sig är medvetet att... Det här kan utgöra brott, men varför du menar att det inte ska vara det, så att det kommer med på inspelningen. Precis, och då vill jag hänvisa till nödrätten, där man alltså har rätt att kanske begå en brottslig handling om ens liv, hälsa eller egendom riskerar att alltså hotas eller skadas på något sätt. Och min övertygelse är ju att klimatkrisen hotar oss alla här och nu. Och vi kanske inte ser det så mycket i vår del av världen, men det kommer komma hit också. Vi har sett det ganska nyligen med översvämningar till exempel. Ganska mycket egendom skadades här i länet. Så utifrån det så anser jag att jag har agerat i nöd helt enkelt. För att våra makthavare gör inte det som de är skyldiga att göra. Och om vi går vidare till demonstrationsrätten så är ju det en konstitutionell rättighet. Alltså en rättighet som vi som medborgare har. Och även den här metoden som vi använder oss av, även om den är lite kontroversiell för att det stör personer i deras vardag, så är det fortfarande en rättighet i Sverige att delta i demonstrationer. Primecrime.se. Och också faktumet är att genomför man en demonstration som inte ger någon störning eller liksom att det blir någon uppmärksamhet, då kan man inte heller kanske bidra till förändring på något sätt. Så återigen är det beklagligt att personer har störts i sin vardag av mitt agerande. Men det är ju alltså ur en vilja att det ska bli någon form av förändring. Ja, och så du nämnde ju något också om Amnesty, så kan det komma med på inspelningen. Precis, och angående då demonstrationsrätten så har Amnesty gått ut med att generaldirektören för Amnesty Sverige
har gått ut med att också fredlig civil olydnad, som är det som jag har ägnat mig åt, att det också omfattas av den här demonstrationsrätten. Varsågod, åklagaren. Tack. Ja, för den här första dagen då sa du att du inte lydde polisens befallning på grund av den flickan. Eller ja, det vart att du drogs med på något sätt, som jag förstått det. Och hur var det den andra dagen? Den andra dagen så anslöt jag lite senare i demonstrationståget. Mm. Det var väldigt tumultartat. Det var ganska kaos. Det var väldigt mycket poliser. De hade spärrat av gatan redan när jag anlände. Det var ganska mycket poliser som var ganska aggressiva. Det var ganska svårt att liksom fatta vad som hände, eller vad man ska säga. Och jag ska inte säga att jag inte var där och gjorde det jag gjorde, men det var mer utav ett, ja, det var ett tumult. Och det var inte en aktiv liksom heller tanke att så, nu ska jag trotsa polisens order, utan det också, det blev så i stunden liksom. Mm. Men du var medveten om att du trotsade deras order? Ja. Nej, jag har inga fler frågor. Mm. Då är förhöret avslutat. Jenny förekommer.